heter Mulle Mac. Vill du bygga bilar med mig? Skriv ditt namn så kan vi sätta igång. Har du byggt förr så klickar du på ditt namn i listan. Mulle Mac bor med boxen Buffa i ett skogsbryn bortom en sjö på branten av ett berg vid vägs ände. Mulle samlar apparater, manicker, mojänger och molioxer. En dag bestämmer sig Mulle Mac för att bygga en bil. Han vill åka till andra änden av vägen för att se vad som finns där. För om en väg har en ände i ena änden så måste den även ha en ände i den andra, tänker Mulle Mac. Ja, jag har satt på batteri och växellåda och bromsar. Nu kan du bygga på resten. Bra hjul på riktiga fälgar. Då var det bara att börja bygga då. Det blir nog bra på. Snyggt byggt. Fräsig kärra. Klart för start. Rulla ut och rulla på. Ah! Snett kom vi. Ja, vi hade ju ingen ratt. Stora skivbromsar för den som ska köra fort som fanken. Bromsarna måste du sätta dit innan du sätter fast hjulen. Klart för start. Rulla ut och rulla på. Oj, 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 full fart och inga bromsar. Då slutar det i diket. Ska vi köra igång då? Allt du behöver ligger ute på skrothögen. Gå ut genom dörren med fönster i. Nu rullar vi ut den. Om man hade en tuta kunde man skrämma bort dem. I Solhem. Det är där Mia Minardi bor. Mia Minardi är hela byns skolfröken. Och jag tror hon är lite förtjust i Mulle. Men han har inte märkt det. Än i alla fall. Åh, vad bra att du kom, Mulle.
Lisa har klättrat upp i trädet igen och hon vågar inte komma ner. Snälla du, hjälp mig att få ner henne. Ja, jag har inte riktigt rätt grejer för det. Men jag kanske kan bygga om bilen och komma tillbaka. Här bor ju Figge Färrum, skrothandlaren. Figge Färrum har ett skrotupplag. Här finns en massa gamla grejer som man kan använda på nya sätt. Figge har en hund också. Den heter Salka. Det är en nyfiken hund som ofta rymmer. Nu har Salka sprungit bort igen. Inte har du sett mig? Nej, inte har jag sett din hund. Vrida och vända, fundera och fixa. Till slut. Nu rullar vi ut den. Här är bilutställningen. Kom in och ställ ut bilen så kanske du vinner medalj. Kom och ställ ut, kom och ställ ut alla fantastiska bilar och byggen. Ingen bil är för stor eller för liten, för svag eller för stark. Kom och ställ ut, här finns det plats för allt och alla. Jaha, det blir 2 poäng. Vill du ha fler poäng för allt, lov att sätta på fler grejer. Tung bil kan väga flera ton. Och då bröt bron samman. Här var det då för lerigt. Vi måste ha däck med bättre grepp för att köra vidare. Det är en Figge Färrum som talar. Nu har den attans hundrackan sprungit bort igen. Och då måste man få fatt påna i rödaste rappet. Tror inte du att du kan hjälpa mig med det? Oho, snacka om snitt. Ser snyggt ut.